lite grann. Underbart, här ska alla få plats. Hjärtligt välkomna till Trädgården och denna fantastiska festival, Gothenburg Sound Festival. Har ni det härligt? Ja! Kan man få ett ja för fan? Har ni det härligt? Ja! Det är underbart. Mattias Lindeblad heter jag, som har en liten talkshow som ni ser där, Bullseye står det. Och jag vill tacka den fantastiskt charmiga och härliga trumbutiken Buller och Bång som gör detta möjligt. Kan vi få en liten applåd för Buller och Bång? Underbart! Kvällens gäst, för det är nämligen en talkshow här. Man har stått och tryckt här nu för jag vill att han ska göra en storstilad entré nämligen. Nu avslöjar jag det hela. Kvällens gäst, den man skulle man kunna säga med 1000 ansikten. Han spelar ungefär 1000 instrument och har varit med i ungefär 1000 band. Mina damer och herrar, en riktigt varm applåd för den oefterhärmelige hårdrocksikonen från Hisingen, Snowy Shaw! Vi spelar nämligen Afrika intro. Vi skulle ha haft ett intromusik, förstår ni? Men den försvann på något konstigt sätt så jag får sjunga introt istället. Men det är ju inte... Det var jag som skrev, eller? Det var det. Du är ju känd som en färgstark musiker från sammanhang som King Diamond, Dream Evil, Darion, Sabaton från ett år sedan och sådär. Hur tror du att folk brukar beskriva personen Snowy Shaw? Det är något som är vanligt faktiskt, men jag vet inte. Hur ska du säga att det är ganska galen sådär, som sådär, och fri. Ja, hur skulle du beskriva dig själv? Exakt så. Det är en bild sen. Underbart. Du, jag ska ta, alltså jag kan berätta så här också. Ikväll, jag brukar ju ha en projektor och en projektorduk som är jättestor. Jag gillar den, man gör det magiskt, att man nästan känns som att man kan kliva in i saker och ting. Men så ikväll så fanns inte de förutsättningarna. Och då tänkte jag, men vad fan, skit i det. Vi går old school istället, vi visar riktiga grejer. Så jag tänkte börja med att visa dig en skiva här, förstår du? Skivan Destroyer med Kiss. Ser ni allihop? Fantastiskt. Du, vad väcker den här skivan för minnen hos dig? Ja du, det är väl liksom startpunkten för allting tycker jag. Det är viktigt. Hade jag inte upptäckt den så hade jag inte... Ja, jag var förmodligen pundare på biskopsgården. Är det så där egentligen? Det är väl inte ändå. Du gick ju in på rätt spår liksom helt enkelt. Ja, ditt första egna band då? Vilket var det? Det var då du hoppade. Jag försökte typ i så här femte klassen och tidigt startade det. Alltså, det var Devil's Fire. Devil's Fire? Fan, vad bra. Jo, men då satt jag så här. Jag var ju helt värdelös i skolan. Och fick fullständigt bra tid. Men då satt jag och försökte teckna. Jag skulle hitta fyra karaktärer och fem. Och så hade coola avsnittningar som Kiss. Så det var ju hopplöst. Det var blommor. Så att, några år senare så kom det lite tidigare och sådana grejer och det var lite enklare för att försöka snabbt och sätta ett instrument liksom egentligen för att försöka starta ett band och sådär. Och man kan inte spela, man kan inte engelska eller någonting. Det funkar lite, så kom det lite tidigare och några år som var snorstorm och sånt där. Man får ju liksom på svenska så kan jag bara skriva texter liksom. Och så tvingar alla mina klasskamrater att spela liksom, i stort sett. Så gillar det tidigare en stor inspiration liksom, så sett? Så det är inte det jag ska säga. Det är ju band en gång som heter Gummiband. Det tycker jag är väldigt fint. Det är en research. Det är ju hette Gummiband. Det är fortfarande. Jag tvingar mig att glaska mot skolan. Och då lärde du till med det? Jag bara valde det som något som hände. Det var jag som var påviten på stoppen. Jag sa, men du kan spela Havig eller du får spela Havig. Och jag får ju spela Troppen. Så det var en stor klipp. Vilket jag egentligen har ångrat senare eftersom det var en snubbe i bakgrunden och ja, det blev lite svårt helt enkelt. Sen var det lättare om man hade valt att sjunga, men det är ingen som vill sjunga när man är tolvast. Du vill inte ett undantag, eller för du är en trummi som folk faktiskt kan använda på. Ja, jag ska säga det. Så är det bara för
Men just det här med, kände du att du hade det med trummorna direkt, eller har du fått kämpa för att bli en bra trummis? Jag har väl fått kämpa liksom, men jag har gått trummor för så här 10 år sedan liksom så här. Och var det nog tjej, han har bara så här hela liksom kaxen, byggt på trummorna så här. Men då visade hon henne bara en fyrtakt så här. Och då sa hon så här, jaha, så menar bastrumman är på 1-3 och den här vinden är på 2-4 då. Och där har jag spelat trummor så här 27 år. Ja, just det. Jag har inte ens tänkt på det. Jag kör. Jag vet inte vad jag gör, men jag är bra på matte. Det kan man inte säga. Jag tänkte vi skulle lämna gummiband faktiskt och bli lite sådär analoga. Det är nästan som att flytta diabilder här på något sätt. Nu ska vi göra så här, förstår ni. Så jävla snygg. Och då pratar jag om den lilla grinnande mannen bakom dig. Jag förstår det. Den danske raggen. Ja. Hur kommer det så att... Han är bara det förresten, men han kommer gå i kolorna där på 80-talet. Jag vet inte. Vänta. Ja, men de hade ju giggat förvalt vid metallbocken på Frölunda Borg. Och det var ju liksom, de hade alla sådana här stora frisyrer och så vidare. Och så skulle de dra efterfesta på ett kolor och sådana här kända rocker. King hamnar på efterkälken. Så när han kommer ner med sina träskor, tajta jeans och skinnpaj och bakåtstickat hår och kraftiga sidebrows och sånt. Nej, så vet du inte vad han gör. Jag är för helvete till King Cannon. Jag hör inte vad du säger, det går ett varv runt partiet. Jag är dansk för helvete. Jag är inte full, jag är dansk. Ja, det kan du vara inte full. Någonstans. Men det kommer så att du blir med här med King Cannon. Jag har ju King Cannon. Senare att det stod med att det var ett starkt förebild för mig, men
just också för att vi har usla trummor och en trevlig kille och allting, men också att du tog plats i ditt band där man vidare som heter liksom. Och det var därför man inte kollade på dem. För att man behöver inte vara någon Charlie Watts i bakgrunden, utan man kan ta plats. Vad är ditt starkaste minne från King Diamond och Mercyful Fate, som du säger, var med på en sväng också? Hans gamla band, så att säga. Vad är de starka minnen därifrån? Ja, det är många. Jag vet inte något specifikt. Du kan väl komma den sen? Vem vet? Vad sa du? Det kan väl komma den sen? Ja, det poppar upp en annan. Men varför valde du att hoppa av då? Jag var med King tills det lades lite på isen, väntade på sen en ny bil och så vidare. Liksom. Och sen så fick jag förfrågan om att vara med Mercyful Fate. Och det tackade jag till, liksom. Det var ju så jag upptäckte King först, liksom, på samlingsplatta och det där Black Fuel. Så jag tyckte det var helt grym, Hail Satan. Och den var ändå catchy. Då smälte man. Ja, men exakt. Och jag tyckte det var absolut det bästa. Och sen, ja, och så visade det sig att de var danska, liksom, så nära. Medan det är en amerikansk platta, liksom, bara en konstig band, liksom. Men det var bara liksom lustigt hur den sluppen dyker upp, liksom, att då hamnar man i det bandet senare. Jag måste säga att Charlie, eller Petter, min barnbundsvän, liksom, vi stod ute i sin spacka, liksom, när vi var 14-15 år och spelade den här låten. Köpte köra här, med Roman och Kill och Fan Vader och sånt där. Och den Black Fuel, liksom. Då spelade han gitarr på den sidan. Och sen tog jag ju med honom i Mercyful Fate, så det bara slog mig att vi var i Detroit på gång, och liksom King Street och Hail Satan. Shit, nu är vi här 93 istället för 83 och vi spelar med originalbandet, liksom. Samma låt, det är liksom det, ja, så vi har liksom... Så du fick ett sånt här utomkroppsligt... Ja, jag vet inte, det är en slag... Ja, men det är inte en slag innan tidigare, men då var det så, åh helvete, liksom. Det hade man aldrig föreställt sig om man stod in i sin spacka där, liksom. Men det gäller att kunna ha närvaro och kunna känna så istället för bara vara så inne som man inte reflekterar, liksom. Bara så var det, vara så i situationen så att man inte reflekterar, utan... Ja, nej, men det är lite slagen när tidigare har sett, jag fattar inte varför. Det var bara en stor där King skriker Hail Satan. Vad fan, här är vi, jag och min barnomsvän som kör samma. Så det är du rånare med Öster efter skolan till? Nej, aldrig jag. Nu, vi ska gå vidare i tiden. En bild som är något mindre. Jag vet inte om ni ser, den är lite murrig. Jag kanske ska visa för dig först den här. Och för er som inte ser så kan jag beskriva den så att det ser ut som någon form av gay-gäng blandat med apornas planet ute i skogen. Ungefär så. Vad fan! Vad är det för gäng? Det var mitt alldeles egna band som heter Notre Dame. Så satt ihop där 97. Jag har liksom lackat ut på vad med folk att göra, så att de som är på bilder, de är bara statister. Ja, det är så. Så jag kommer inte med. Ja, men det är ju Myggan här, han är väl här nu för fan. Ja, Myggan är med i bandet officiellt, men han var aldrig liksom med någonsin. Nej, han sålde skivor och sånt för den tiden, inte spelade så mycket rätt. Det är ju liksom en bevarad hemlighet för den som bryser, liksom, så att säga. Nej, jag bara lackade ut, så jag gjorde allting själv, liksom. Tog in lite folk som var snygga på det. Men det var ganska hemlighetsfullt, va? Hur står det? Ja, men jag brukade skämta till mina polare. Åh, när jag växer upp ska jag bli Kiss, liksom. Fast egentligen så ville jag vara Arthur Brown. Alltså, någon totalt underground filur, så att säga. Men han var ju, det var sen 60-talsgrupper som kom med Corpse Paint och liksom. Ja, men exakt. Jag menar, nu spelar jag i låten Fire, hans hit och ett utelsen single och sådär, så att... Ja, den kom ju ut 68 när jag var full på, liksom, så att säga. Och så att det återknyter någon slags pionjär inom folkrocker, inom eller skog och kiss och allting, så att säga. Men så att det var nog det som jag tyckte var liksom, wow, vad okult och mystiskt och så jävla tidigt, liksom. Så det var nog det som var en målsättning som möjligen att jag försökte hamna på P3s hitlista direkt, liksom. Nej, men det känns här liksom som att du knyter an till någonting. Det känns som att du plockat in någonstans lite kanske skräckestetik. För jag vet att du gillar skräckestetik. Jo, men detta var ju enormt mycket. Det var ju sånt där som egentligen så influenserna var ju fem av. Nej, det är Scooby-Doo som var. Du vet när man var liten och tittade på TV på Scooby. Ja, underbart. Jo, men det är lika mycket Scooby-Doo som det är Scooby. Men hur viktig skulle du säga är den ingrediensen, den visuella biten? Kontra att bara vara duktig på sitt instrument, ha bra låtar, fast ha en jeans och t-shirt, eller gå och hela... Nej, men du satte ju upp Kiss Destroyer av någon anledning här, liksom. Det var ju det jag upptäckte först när jag var sju, liksom. Då lyssnade jag förvisso på, liksom,
det är bara på Nassaret och Sweet och sånt där tidigare, men det var inte så att jag var jätteintresserad. Men när jag upptäckte Kiss liksom i den lilla välsorterade butiken i länsmansgården, så då var jag helt inne på, de sålde allt möjligt där, liksom skräckserier till Varulv och Tales of the Crypt och liksom Gigant, vet du, med alla sådana här superhjältar, så jag var helt inne på det. Och sen hittade jag alltså någonting som såg ut som en LP-skiva som med fyra A-skola snubbar på liksom, och målat sådär. Och jag fattar inte vad det är, det är någon slags kalender eller vad fan det är. Jag måste bara ha den, så jag köpte den och sen dessutom på Westlunds fantastiska produktion av bilar som kraschar och barn som gråt och sådär. Den totala upplysningen var som att det kanske lustar att musiken vill spela sig film i skallen liksom. Och det är faktiskt vad jag har som motstått jämn idag, liksom 40 år senare. Att så ska det vara. Och det är det jag alltid eftersträvat. Och det är inte bara den platta man gillar med Kiss i stort sett. Alltså för det är så stor cool produktion och så. Och det är det jag försöker att göra liksom, både imagen och musiken. Att det går hand i hand, så att det är 200% av allt. Men Notre Dame här, hur gick det för Notre Dame? Om man tittar på nu så här i efterhand, vilket ju ändå var min målsättning, så lyckades jag med mitt så kallade uppdrag att liksom, ja, det blir något kultband som växer då och det andra och sådär. Och det var ju egentligen det som var min målsättning, för jag har ju aldrig liksom varit ute efter att få en slags kommersiell framgång och så, utan jag minns att när jag gjorde första plattan där så åkte jag hem och referenslyssnade som i syrra på hennes stereo liksom. Och hon sa, ja, det var väl bra det här, men vem ska köpa det? Jag hade aldrig någonsin slagit med att andra ska köpa det, utan så, sådana som är som mig. Okej, okay, lycka till så. Finns bara det. Ja, men jag hade aldrig slagit med att jag skulle försöka, ja, vet, nå ut till folk. Det var bara precis vad jag själv kände för. Men fick du en knäck när hon sa så då? Nej, jag tänkte bara din jävla sunda, tänkte jag. Nej, men du sa du nå med bandet eller lät du in ut i sanden eller hände med något redan? Jag körde ju 7 år med det här, så att, och det hade ju liksom sin, ja, en viss framgång på något sätt, absolut, liksom, och plattor sålde skitbra med tanke på att vi inte turnerade, att det var ju inget bil, utan jag ville inte turnera någonting sånt där. Det var ju först senare liksom, efter att, ja, när jag kommit med Dream Evil och de har lockat ur mig min källare, liksom, man ska säga, då blev jag så sugen och tyckte att det var kul att spela med, för att jag hade turnerat sig enormt mycket med Ordnarnas fejl på King of the Sea, så jag tröttade på det liksom, så jag ville egentligen bara skapa liksom. Vad var det du tröttnade på med? Det är vad jag känner, alltså, det är ganska tydligt att mitt sista gig som är Ordnarnas fejl, då har det känts under lång tid, jag känner mig inte riktigt bekväm med det, jag hade ingenting att tillföra, jag fick inte liksom utlopp för min kreativitet och sådär. Så att, och då när vi spelade headlinern och skilde 94, och då sitter jag där med en slags sportbyxor, sportskit sådär. Fast jag vill att det ska vara som cheese in. Så att jag fick inte komma till en rätt liksom, helt enkelt kände, utan jag var liksom en inhyrd kille som spelade trummor. Och när jag gick av scenen där och torkade svetter på min bärs, så tänkte jag såhär, ja, jag har ytterligare en dag på jobbet. Och det var ändå 70 000 pers där. Och på den tiden så var det inte så vanligt med stora festivaler och så. Och så tänkte jag efter sen att det här är ju liksom huvudet på spiken. Om jag är inte nöjd med det här, vad är det då? Jag tänkte, det måste vara 700 000 pers. Men när jag tänkte efter så kan jag lika väl spela för 70 pers om jag får göra min indirekt, men jag har byggt upp det från ingenting. Liksom. Så för min del så att hoppa på liksom, mitt hand, jag tänkte att jag skiter i det och gör min liksom. Det är liksom. Ja, för att bestämma det. Vi ska vända blåd. Konstpaus. På tal om image, eller? Jag tycker det är en sån jävla bra bild. Dream Evil där. Gillar ni mina skyltar? Yeah! Underbart! Exakt sånt gensvar man vill ha. Fantastiskt. Dream Evil alltså. Alltså 2000, och det är när du fortfarande håller på med något där, så blir du tillfrågad om att bli medlem i Dream Evil, men då säger du nej. Ja, jo, men Fredman, den här världsberömda demonproducenten, ringer mig för att jag hade spelat in min platta med Whipped Cream och sådana, och han var helt betagen när jag spelat trummor. Helt betagen, lite fan. Betagen? Bergtagen? Ja, våldtagen. Ja, men i alla fall. Jag tror att han är lite bitter för att hemma får ha gått till en annan studio, så han ska bara visa dem. Ska jag bli ultimata hemma på bandet?
sätter du ner lite form av händer mot här. Ja, så, underbart! Jo, men. Så i alla fall så ska han sätta upp det ultimata bandet. Så han har hittat gas då, liksom grekisk demonjuprist och sen när han har på semester i Grekland. Och så ringer han mig och så vill han att vi ska... Va? Ja, jo men i alla fall. Så, och så, ja, så kommer han ner till studion för Eman och helt enkelt så sitter han med opluggad elgura helt enkelt och så spelar han något taffligt tonårslyft där liksom. Och så sjunger han heavy metal in the night. Och så, och jag undrar, vad är kameran liksom? Jag tror att det är så här, dolda kameran eller ett skämt eller liksom så här. Jag tycker också, är det någon portal? Ja, men saken, alltså till saken hör jag att just det där in heavy metal in the night, det är ett uttryck som jag hittade på när jag var 14-15, för att man kollar på alla band så sjunger de in the night liksom så här. Och jag tycker det var lite tulpigt, det är ungefär som att det är jävligt fräckt om en tid när man får upp efter tid i klockan. Det är så här, det som är mörkt på natten är farligt så här. Så att jag då hittade på det ju en fras som heavy metal in the night som sen har blivit ett jävla Göteborgsuttryck och spritz och sådär. Och då har han låt ut direkt och så här, ja, som sagt, så tänkte jag, fan vad värdelöst det var. Så jag sa, det inte riktigt min grej, för då höll jag på med något sådär som var ganska obskyrt och mystiskt och konstigt. Så konstnärligt. Ja, konstnärligt. Jag hade en massa fransk kabaréskräck och sådär. Men det var också, ja, för att återgå till din fråga här, då gjorde jag det där parallellt med båda banden liksom. Och det var så tydligt att liksom när han spelade något till dem att konstig kabaréskräckmusik, folk bara stod och tittade som fågelholkar medan Rubik och spelade lite gammal skåpmat hela helt enkelt som gick rätt in i hjärtat på folk. Även om de inte hört låtan förut så fattade jag fortfarande inte, eller direkt vad det handlade och sådär. Jag måste säga att mitt ex Sara, hon tog med någon jobbakompis som spelade Göteborgskalas där. Och det var en lite äldre känning liksom. Hon bara, åh det var jättebra. Jag känner igen flera låtar. Ja, men de har inte ens släppt sin platta än. Den kommer nästa vecka. Så att det säger jag alltid. Men folk kan fortfarande headbanga och jag har ju återstäckt och sådana sätt. Ja, det var en stor skillnad på dessa båda banden. Ja, precis. Men Dream Evil skrev ju för någon som inte känner till dem. Men Fredrik Nordström som spelar gitarr i Dream Evil, han är även producent i Studio Fredman som har spelat in många av de här Göteborgsbanden som har skapat Göteborgsbandet anledning till att vi är här idag. Och sen den här fina Gus Gero som det var en grek som egentligen inte var någon rätt, han var sitt band Firewind. Och sen så, idag så spelar han med Ozzy Osbourne, han är den nya Sequoia, kan man säga. Exakt. Fantastiskt. Men för mig känns det lite som att Dream Evil bildades för gubbar som vill rocka liksom. Som vi gör det här, det är gött, vinna det här på högstadiet, lite så, kul att komma ut och sådär. Men sen så blev det, det hände ju på riktigt med Dream Evil. Det blev ju på riktigt stora i Japan. Jag vet, nu har jag ju suttit där och neggat på det bara. Men utav, och det menar jag inte, för att jag menar, jag har full respekt för alla och så vidare. Så, men initialt så tycker jag att det var värdelöst liksom så här. Men det var en god läxa för mig att komma ner från den här höga hästen om du ska kalla det liksom, att släppa sin pretto-skit helt enkelt. Och fatta att liksom, för just den här heavy metal in the night, liksom, det hade en release-party på Elvisberg och så vidare. Och jag och Fredman var DJ som han satte på den låten. Och alla var där headbanger och gjorde förhör, det var vågavstängningen. Och jag sa till Fredrik, vad fan är det på riktigt eller har du hyrt in dessa sådana? Men då fick jag lära mig att okej, okay, liksom enkel ordrock liksom som når ut i vanligt folk liksom enkelt är det inte fransk kavalier då. Nej. Liksom. Men det är ju många band som säger, men jag har sagt det senaste, att man är stor i Japan, men det blev ju verkligen. Jo, men vi är stora i Japan och jag menar, en grej måste säga att jag har varit med så många olika band och till exempel Therion som var med, de var ju megastora i Sydamerika. Så då har jag fått liksom turnera där och det är liksom störst medan de var ju inte så stora med, under de 60 åren som många är. Där spelade ett gig i Stockholm liksom. Ingenting i Sverige överhuvudtaget liksom. Så att det är väldigt olika mellan Brumino och väldigt populära i Japan och Hakim och så vidare i USA och Europa. Så att det är väldigt olika världsledare och de har fått chansen att vara med på ta de bästa bitarna och rusta över allt. Fan vad häftigt. Ja, kan du ha inget gift minne från Japan? Har en liten anekdot? Någon liten tidningsincident? Det finns jävligt mycket som är svårt att ta. Men det var någon som påtalade, var det du tror jag? Nej, fan. Men i alla fall, Fredman, han är ju en sjön kille liksom såhär. Så det var något jag tror var med Ulrik och jag mätade till min som vi gör. Och han får för sig att han ska göra coolt. Så är det ju liksom scenen slutar såhär. Och så är det någon meter mellan så och så är det kravalsarkitet.
tänkte jag, fan jag tar ett stort kliv och ställer mig över den så här. Det var bara det att det stod en brud och pappa hängde över så han landade på hennes bröst. Med foten på hennes bröst? Ja, jag var, han stod ju på det här sättet. Liksom, ja, jag fick ju inte. Men och sen, och hon skriker så här, så här, hur fan ska jag, han måste ju ändå skjuta ifrån på dem. Så att hon kommer att visa sig om helt blå. Fruktansvärt. Jag vet inte om jag ska fråga efter det, men det är svårt att döds när de är lite. Ja, men jag har inte ens börjat. Nej, precis. Fantastiskt. Fredman är ju bäst, måste jag säga. Jag menar, jag har inget filter mellan min hjärna och min mun, men han är ju ännu värre. Går det? Ja. Jag måste säga, när vi var ute och turnerade med Saxon, så gjorde vi sista giget och så partade vi ihop på banden och sådär. Och så säger Fredman, oh, I want to thank you for a great tour, but you need to shave up those eyebrows. Säger han lite biff? Ja, till biff. Som har de buskiga slövblad på. Han ser ut som en arg liksom, slöjdlärare. Ja, men säger till biff, fan, vi kan ju inte prata så med biff, liksom. Du, åtminstone, vi har såhär ansa. Och vad fan heter det då? Ernsten? Men det är roligt att sen borde jag ju och turnera med Therion och i Japan och annan gång. Så kommer en bild på Queen fram till mig, han är väldigt försynt engelsk. Också gitarrist i Saxon. Ja, gitarrist i Saxon. Och så kommer jag fast. Jag vet, och viskar och ingen bara. Och då säger han när han bestämmer sig. Och sen så pekar på Biff. Look, you went and had them done. Han har inte varit och fixat sig någon gång. Så det är ganska bra med någon som säger liksom. Fan vad fel det är liksom. Så att det är roligt en stund, men sen så händer något i det. Jag vet exakt, jag menar att det, istället att folk liksom, ja, går runt dem utan att säga sanningen till det, det är farligt också. 2006 så hoppar du av, det hade ju en jävligt härlig bra grej. Saken var ju den med Umir att det var jätteroligt under flera års tid och jag var den enda som har varit ute och turnerat och erfarenheter från det också. Men de andra killarna var liksom som på nytt folk, jag sa, wow, vi upptäckte världen, det var som var ute och på skolresan, i en skolklass, liksom alla sök och betedde sig som idioter, det var skitkul. Men det gick ju styr helt enkelt, liksom när, och det blev ganska tydligt för att jag hade några andra förutsättningar från början, men det blev för tydligast under tid att prioriteringarna blev en intressekonflikt, liksom, tror jag. Men när man får ett förbandsgift i mig, när exempelvis på Ullevi och någon säger någon tvätttid där nere, liksom. Då undrar man hur det ställt sig och då fattar jag vad jag gör där. Eller till exempel en annan grej med Maiden är väl Sanctuary Music, vilket är Maidens management. Var väldigt intresserad av sin intresse för Brynivet, så gjorde ett showcase-gig i London. Och det är väldigt viktigt då jag tänkte att okej, det kan vara skillnad på liv och död. Och då är Fredman så full så att han tror att ingen märker. Man står lutad mot en marschastack och sover. Så att det är ganska tydligt att vi fick ju inte det då, de ville inte signa oss då liksom. Vi fick ytterligare en chans ett år senare att fucka upp det också. Så jag tänkte, det här börjar ju liksom gå ut över mig liksom, jag är en jävla slacker på det sättet. Jag blev ju liksom, jag menar, Bubba och Mätta, den plattan, kan jag berätta att Evil Eyes som kom innan där. Där slängde vi upp på två veckor och då skrev låtarna spela in bara för att vi skulle åka på Hammerfall på en Europa-turné och höra kravet från filmen att någon slår en platta liksom. Och då slängde vi upp den och det funkar okej sen, men då tänkte jag, men om vi får alla de här framgången så lättvilligt, tänk om vi anstränger oss lite. Så att därför så satte jag mig ner och så skrev jag Bubba Mätta och skrev kanske 35 låtar själv eller någonting sånt där. Och liksom, och det blev ju mycket bättre också. Och ja, och då vill jag ju spinna vidare på det istället för att bara liksom fimpa det, liksom eller pissa på alla chanser man får. Så jag retar ju mig längre när jag börjar gå ut ur mig och så. Det låter som att du lite grann blev loket och så blev vagnarna där bak tyngre och tyngre på något sätt. Ja, men så var det ju alltså. Så jag tänkte, för jag var jävligt pådrivande och liksom styr upp den image-skiten och så också. Jag tyckte att det måste ju se häftigt ut. Det kan ju se ut som fem bönder liksom såhär liksom. Ja, det måste ju passa på hur man mättar det och sånt. Men ja, tyvärr så det är ju så att alla vill ju inte på samma sätt som vi vill jagas. Vi vill ju liksom göra ett vårt levebröd och liksom ta vara på de här chanserna och någonting bra av det. Men han lackar ju så han drog ju och jag hängde mig kvar i förhoppningen att försöka fixa detta. Så ja, det tog in ett andra medlemmar och sånt där, men det funkade i slutändan så kändes det som att okej, jag är det 5 juli, jag kan inte ändra 4 vuxna gubbar. Så jag bara sa, dra åt helvete och skulle kunna låta oss åka hem. Men det är på god fot idag också? Så. Ja, men det är absolut inget sådär, men det är bara att liksom, man vill olika saker i livet. De har liksom sina familjer och ja, sina vanliga jobb.
och så vidare. Så här. Det var ju mycket så här också, men Snowy kan ju skriva alla låtarna så här, för han var ju gammal, men det har jag ju valt att ha. Eller han har inget jobb, men det här är mitt jobb, och kanske jag ska ha 100% av låtarna. Nej, det är demokratiskt, va? Man ska dela för en lika del. Ja, så nu tycker jag att jag ska göra halvt jobbet, och så ska jag skriva ungefär en del. Vad fan är logiken i det? Liksom. Så detta är ju mitt jobb, så att säga. Så jag bara tröttnar på det, det funkar inte liksom. Nej, det är man inte lycklig av, det ska man skita i. Jo, men eftersom jag inte sysslar inte med musik för att få bli, för då har man ju en hjärnskala om man inte tror det. Liksom. Precis. Men vet du det, du har gjort och jag har gjort 1000 olika band och vi har begränsat med tid och sådär, så att jag får välja, jag har tagit ett litet axplock här, jag har kommit fram till... Jag tjatar för mycket. Nej, du är fantastisk, jag vill sitta hela natten. Därför har vi sista bilden, den här är väl bra ändå. Ja, jag tycker den är så jävla cool. Berätta, vilken snow är det vi ser här? Ja, då är jag halvnorsk. Nej, alltså det är detta från Dimmeborg och grejer. Dimmeborg, och du, ditt medlemskap där är, du har med på en skiva, den Abrahadabra. Men sen så, när du väl blir fast medlem, du har nog hårdrockshistoriens kortaste medlemskap i något band, kan det stämma? Ja, det är väl mycket möjligt alltså, liksom, det är ganska komplicerat. Jag har ju valt att inte prata om det där så mycket officiellt eller offentligt, så att säga. Men jag menar, jag vill bara säga det att liksom, jag hade ingenting med killarna att göra, möjligtvis indirekt för att de var såna, att de inte tog parti i någonting, så liksom, sådär. Allting var skitbra, vi kom jättebra överens när vi repade, när vi spelade in plattan, när vi planerade liksom, saker och ting man skulle göra, tills deras manager kom in. Liksom. Och då blev jag vända allting liksom, från natt till dag och sånt här, jag hade så här långt. Och så blev jag helt fullständigt värdelös, så blev det någon slags vuxenmobbing och liksom sådana grejer. Och jag trodde att det är det längsta, så tänkte jag, men jag gillar ju detta, det här bandet. Jag sa ändå till min fru att det här är bandet som jag kommer lina med till Örebro. Detta är perfekt för mig, detta är som ett modernt Kiss, tyckte jag bara. Men så insåg jag att liksom allting bara saboterades så fort hon kom in där liksom. Och jag inbjudade att jag inbjudade mig hela tiden att liksom, så här dåligt kan det inte vara. Jag har varit med om den typen av utfrysning och en till mina medlemmar och så. Och mobbing och så. Jag snackade med de andra killarna, men de kunde liksom dina med det. Men jag är inte så följsam liksom. Så att, du har kanske gjort lite så mycket innan också. Ja, men det tyckte jag också. Liksom, du kan inte behandla mig som någon idiot. För det är säkert 1000 personer som kan göra det här. Men om jag ska bara vara en liten inbjud hora liksom. Så att jag bara lackar ut helt enkelt sånt. Ja, så jag pallar med liksom. Nej, precis. Men var det inte så att de skickade pressmeddelande att ny medlem Snowy Show och typ 4 minuter senare kom det ett pressmeddelande från dig? Jag slutar. Det var jag som skickade. Vad sa du? Det var jag som skickade båda två. Men du som skickade båda två? På riktigt? Jo, men jag tyckte, om jag nu har stått ut med det här förtretet och var med i den här jävla bandet i 7 månader och må asdåligt över det, så ska de inte sno mig på den uppmärksamheten i alla fall. För att de här annars att det syns på plattan i texten eller någonting liksom. Så att jag sa, fuck you liksom, så här, så är det kul det allting som jag med. Och sen slutade de när jag fick tillbaka till scenen. Men har du berättat det här tidigare? Det är ett stort ju. Fantastiskt. Men för att försöka knyta ihop säcken när Elver och Grey börjar fira dig och sådär. Okay. Men vad är det som får? Du har ju gjort 1000 grejer. Du går in sin helvete, känns det som, med själ i hjärta och allting. Vad är det liksom, har du analyserat dina gånger, vad är det som får dig att nappa på ett projekt? Vad är det som måste, vad är essensen som måste finnas där? Jag brukar liksom säga när man har anbud att liksom, okej, det här verkar kul liksom, kan man lära och rikt och sådär. Men jag menar, nu kommer jag att köra solgrejer i fortsättningen, för jag har trott att jag vill inte vara med i bandet. Jag har väl kanske aldrig vinnat bara från när jag tvingade mina klasskamrater och startade dem och tog mig sen på mig. Liksom, men titta på mina klasskamrater. Och det är liksom det jag vill göra. Liksom, så att säga. Jag vill för jag tänker på musik, jag tänker ju hela paketet. Liksom, tänker Destroyer. Det är det jag vill ha. Liksom, så. Och så att jag menar, jag kan inte vara med i någon mer band. Det är klart jag kan hoppa in ett tag och det kan alldeles för träffligt. Men i det långa loppet så funkar inte det. Jag märker det att jag har varit med i ett band ett tag. Men första turnén gick ut, då har du alltid nytt och sådär. Sen började jag liksom bara hjälpa ut i någon slags slentrian och så tröttnade jag liksom. Jag måste berätta när jag var med i Theory och då hade jag liksom varit med lite för länge liksom. Så
när vi var i Minsk tror jag, så står jag så här och funderar på, jag har ju varit med Patrik Ulius med sidan av liksom, revolver filmkamp och sen står man, vad är det han heter som brukar komma med lampen? Jag står på scenen samtidigt som jag sjunger och tänker, vad är det Pontus eller Jesper eller undrar, är det på honom nu liksom såhär? Eller det var i Grekland och står och tittar på golvet såhär, undrar om det är Lacka Björk eller vad heter han i golvet? Mitt under brinnande. Ja, men då är man ganska less på det, man är ju där som går vidare liksom. Ja, men då brukar jag ta min pick up och dra liksom, och ta mig an nya utmaningar. Liksom. Ja. Du, vart ser du dig själv om 10 år? Ja, jag vet inte, jag tänker inte riktigt så. Jag bara fortsätter göra det jag vill göra och så får du man se att du tar den. Och det är det som är sköna livet också. Jag vet inte alldeles. Nej, jag vet däremot vad du gör om ungefär mellan 2 till 3, 4, 5 minuter någonting. Då kommer du stå vid Buller och Bångsskolan nere vid baren. Det finns en DVD där. Vilket proffs alltså. Snyggt här. Radioövergången. Fantastiskt. Får man en applåd? Det är snyggt. Nu måste vi ha applåderna själv. Underbart. Här kommer du stå och skriva lite grann och ta några bilder. Ja, men på tal om det där vad jag ska göra nu. Jag har ju sammanfattat jävla massa grejer på en live-DVD som jag kränger där. Fan vad kul, så vill man ha mycket och få hela din historia. Ja, där får du hela det. Den heter ju 25 years of madness in the name of metal liksom, så att säga. Det stämmer ganska bra, en älskvärd galning. Tack så mycket. Du, tack så hemskt mycket för att du är gästa Bullseye Talkshow, den här festivalauktionen. Underbart. Tack själv. Nej, det duger inte, jag vill kramas. Jag vill hålla, vad fan. Hålla, hålla, hålla! Är bättre kan ni en stor applåd för Snowy Show!